Den här bloggen lite rasslig i halsen om man får så. Nu ska vi använda oss av tändstickor och ljus där borta. Där, precis. Jag ska slå rekord i att tända ljus så snabbt som möjligt. Så, nej. Ska vi se. Tidtagare. Tar telefonen. Stenålders telefonen. Funkar fortfarande. Helt otroligt. Stopp. Okej. Jag ska slå, jag vet inget rekord, men under 7 sekunder. Resa mig Persson, springa dit, tända, slänga mig ner i stolen igen. Kör! Jävlar. Åh, 9 sekunder. Nytt försök med en annan dag.